Hej! Nu är klockan 10 och vi är live! Nu börjar vi med vågrätt veckan. Måndag till fredag ska vi sända live här på Sjöfartsverkets Instagram. Och det ramlar redan in folk som tittar. Så kul! Vågrätt är en sammanslutning i branschen som ni kanske har läst i de här påorna. Där vi har olika värdar för de här evenemangen och nu är det då Sjöfartsverkets tur att vara värd. Och det är jag, Kajsa Gessler Fransson, som ska prata med olika folk den här veckan. Vi har också ett projekt som heter Redo som ni kommer få höra om mer i andra samtalet idag. Och det är Redo som i sin tur är finansierat av Trafikverket som har skapat innehållet i det här då. Vi har också en annan spännande sak och det är att vi har Maja som just nu sitter och ritar våra samtal. Jag ska berätta mer om det efter samtalen för jag vill ju att ni ska vara kvar här nu. Det första samtalet ska vi ha med Carolina Kihlström från Svensk Sjöfart. Hon är kommunikationsansvarig och projektledare på Svensk Sjöfart. Så att, ja men jag tar in henne nu på en gång, för det är så himla roligt. Ska vi se om hon kan komma med. Hej Carolina! Hej Kajsa! Kul att vara med. Jättekul att du är med. Jag tyckte att det var så himla bra att jag också fick börja med dig, dels för att du är en kompis så att det känns så himla skönt och tryggt att börja med dig. Men dels framförallt för att man kan säga att fröet till vågrätt startade med oss två. För att då var jag, eller är fortfarande en admin i Lätta Ankar och så sa jag till dig att nu så brakar det loss. Nu kommer det en massa vittnesmål. Och du sa, oj, yes, det här måste vi ta tag i. Och så tog du det med din chef och så skapade ni ett toppmöte. Vill du berätta hur det gick till? Ja, det började den här hösten 2017 när MeToo ju briserade i hela samhället. Det tog ju inte lång tid innan vi fick ett upprop inom sjöfarten genom Lätta Ankar och som du var med i, Kajsa. Och när vi fick reda på det så kände vi ju att vi måste ju göra någonting åt det här. Och vi hade tidigare startat ett arbete 2015 när liknande händelser hade uppdagats på Linnéuniversitetet. Och då 2015 så hade vi tillsammans med ett antal aktörer skrivit en strategi- och handlingsplan och vi hade beslutat om att göra en webbaserad utbildning. Så vi hade en liten grund där att stå på. Men då 2017 insåg vi att vi har ju inte nått fram med det arbete som vi startade. Så här behöver vi göra ett omtag och vi behöver göra någonting större och någonting mer kring detta. Så då pratade vi med SEK och Sjöfolk och Sjöbefälsföreningen som vi har ett samarbete med inom Blå tillväxt. Och då kallade vi tillsammans till ett toppmöte på Linnéuniversitetet. Och då bjöd vi in alla de här aktörerna som var med 2015 och några till. Och då fick vi jättestort gensvar från alla. Alla ville vara med på den här dagen, på det här toppmötet. Och under den här dagen så pratade vi om vad som hade hänt och Lätta Ankar visade den här filmen som jag hoppas att alla har sett nu. Och sen efter det så startade vi en arbetsgrupp och en styrgrupp och gjorde en projektplan. Och i den projektplanen så sa vi att vi ska jobba för att vi inte ska ha några trakasserier och kränkande särbehandling. Men vi ska också jobba för att ha en arbetsmiljö i världsklass. Så vi ska nå ännu längre fram än att bara inte ha trakasserier och kränkande särbehandling. Och då sa vi också att vi ska rikta oss till alla inom sjöfartsbranschen. Alla ska vara med i det här arbetet.
Och det var egentligen den dagen och det toppmötet då som det började hela det här stora arbetet som det sen nu har resulterat i. Ja, verkligen. Det var ju väldigt viktigt att det var så många som kom tillsammans så att alla egentligen var eniga om att vi måste göra någonting. Men vad har hänt sedan dess? Vad har man gjort i Vågrätt? Vilka initiativ har vi tagit i Vågrätt? Ja, det är nu en väldigt lång lista på initiativ. Det är mycket som har hänt på de här 3 åren. Något som vi började med var att skriva på en avsiktsförklaring. Alla 15 organisationer som deltog. Och i den så säger vi kring det här med arbetsmiljö i världsklass. Så att vi inte ska ha några trakasserier kring kränkande särbehandling. Vi sa då att vi skulle jobba för forskningsprojekt. Och nu under de här 3 åren så har ett antal forskningsprojekt startats och genomförts. Bland annat det här projektet Redo som vi ska få höra lite mer om senare under den här veckan. Mm. Sen sa vi också att vi skulle ha öppna workshops och konferenser. Och den här veckan är ju en del av det som Sjöfartsverket ju leder. Och vi har haft ett antal olika öppna workshops och konferenser. Sen har vi också lagt till de här frågorna kring trakasserier, kränkande särbehandling och hur man kan förebygga dem i den grundläggande säkerhetsbildningen för alla ombordanställda. Så det kommer nu vara igång på Chalmers och Linnéuniversitetet som är väldigt spännande. Sen har vi också varit ute och pratat väldigt mycket om de här frågorna både nationellt och internationellt så att det här har spridit sig till resten av transportbranschen men också sjöfarten inom Europa. Sen jobbar vi också hela tiden med att dela utmaningar och dela lösningar. Och det gör vi på våra arbetsgrupps- och styrgruppsmöten. Och det gör vi kanske en gång i månaden eller varannan månad eller sådär. Så det gör vi hela tiden regelbundet. Och det senaste projektet handlar om en fotoutställning som leds av Petra Sviberg och Cecilia Östman. En spännande utställning. Och den ska bredda bilden av vem som jobbar inom sjöfarten. Så att vi får en breddad bild och att ännu fler ska känna sig välkomna vara inom vår bransch. Mm, ja, det är superhäftigt. Den kommer att bli jättekul. Du Carolina, jag tänker på att det är ju fantastiskt fint att Svensk Sjöfart har liksom som förening lagt så mycket tid på detta och så mycket resurser. Och det har ju i stort sett varit du som har liksom hållit ihop och drivit framåt och sådär. Men vad är din egen drivkraft i detta? För du kommer ju inte från sjöfarten från början. Så vad har du för drivkrafter? För det första så tycker jag inte att jag ensam driver det här arbetet. Utan vi är ju 30-40 personer. Som ja, men du är bäst. Jobbar med de här frågorna. Så att jag har nog inte heller känt mig ensam i det. Utan man har väldigt mycket kraft och energi av att alla är så engagerade och jobbar med de här frågorna. Mm. Men det jag ser är ju bland annat att jobba med de här frågorna löser mycket av en del utmaningar man har inom branschen, bland annat gällande rekrytering och kompetensförsörjning. Genom att jobba med såna här frågor så vill fler vara i vår bransch och fler vill också stanna. Och på individnivå så handlar det ju om att trivas och känna en arbetsglädje av att vara på en arbetsplats och i en bransch. Men sen känner jag också att när man vet om de här utmaningarna som finns i hela samhället och såklart också i vår bransch, så kan man inte blunda för de problemen som finns, utan då måste man på något sätt göra någonting. Mm. Med där kanske ilskan man kan känna över att det är så inom samhället och såklart överallt då. Och då är det bättre att göra någonting istället för att vara passiv, såklart, tycker jag. Ja, verkligen. Ja, jag känner precis samma sak. Och då känns det så gött att, som du säger, att vi är hela branschen och att man liksom inte bara slåss ensam. Och det kan man ju säga att av de MeToo-uppropen som finns så är vi ett av de som har kommit längst eller som har mest, liksom, mest samordning. Och det kan ju bero på dels att vi... Men framförallt tänker jag att det är för att vi är en så liten bransch så att vi kan samla oss. Liksom. Men också att viljan finns. Så det tycker jag är asbra.
Vi har ju, genom Vågrätt så har vi fått bra kontakt med liksom, ja, hela branschen och rederierna och så. Men vi har ju, vi ser ju att vi ändå har svårt att nå ut ombord. Alltså även om vi kämpar och kämpar så märks det inte ombord. Hur tänker du att vi skulle kunna göra det bättre? Alltså jag tänker att man behöver jobba med de här frågorna systematiskt och långsiktigt. Och det kan man göra på olika sätt, tänker jag. Dels måste man jobba inom varje organisation då, på ett systematiskt och långsiktigt sätt. Inom Svensk Sjöfart så har vi till exempel startat en likabehandlingsgrupp som jobbar med de här frågorna och hjälper rederierna och är som ett stöd för rederierna i frågorna. Men där har vi också tagit fram ett diskussionsmaterial som är som ett årshjul med olika övningar som man kan genomföra på arbetsplatserna under ett helt år. Och sen kan man ju fortsätta då även nästa år, så att man hela tiden jobbar med den här systematiken. Mm. Och det tror jag är väldigt viktigt på något sätt, att vilka övningar eller vad man nu gör, men att man i alla fall hittar det här systematiska och långsiktiga arbetssättet så att det blir integrerat i hela organisationen. Då tror jag att man också, då når man ut till slut också till alla, det tror jag. Och så jag tänkte, det gäller bara att fortsätta helt enkelt och inte ge upp. Nej. Nej, men det känns lite som man står och stampar ibland. Det har gått 3 år och vad har hänt liksom? Men, och det kan vi säga från Lätta Ankargruppen, att även om man inte känner att det har hänt så mycket, att det har hänt så mycket, så är det ändå att kvinnor har blivit lite bättre på att säga ifrån och bättre på att anmäla och säga till. Och då tänker jag att Vågrätt har gjort en stor insats genom att redarna har blivit mer medvetna. Så när det kommer in en anmälan så tar man den på allvar. Så det, även ifall vi vill göra det förebyggande arbetet så det inte händer någonting. Men det som vi kanske har nått ut hittills är att man i alla fall får stöd och hjälp om det händer någonting. Vi tänker ju mycket på att vi ska förbättra den sociala arbetsmiljön ombord och att det ska vara liksom ett preventivt arbete. Om du skulle liksom få önska helt fritt, vad skulle du ha för verktyg då? Vad skulle du göra då? Ja, skulle jag få tänka helt fritt, då skulle jag tänka att det skulle förändras i hela samhället och att det skulle finnas verktyg för alla inom hela sjöfarten för att jobba med de här frågorna. Och jag tänker att man kanske som organisation eller mindre organisation behöver få möjlighet att få stöd och hjälp i de här frågorna, hur man konkret kan jobba med lika behandling och med arbetsmiljö. Och jag tänker att det är viktigt att liksom fortsätta och bygga på den kunskap ju som finns där ute. Det var ju fantastiskt att fortsätta kunna ha såna här samtal och öppna workshops och liknande. Men att sen också kunna ha liksom fördjupande samtal och kunna ha stöd för hur man kan ha fördjupade samtal just på själva arbetsplatserna. Jag tror att det är egentligen det som kan leda till den största förändringen. Mm. Ett typ Vågrätt kansli där man kan få all hjälp man behöver, eller? Ja, antingen det eller liksom en hemsida där det finns de här olika aktiviteterna som vi har, eller kanske en offline-kurs där man kan få hjälp med hur håller man såna här samtal som många ofta tycker är ganska svåra att hålla i kring just likabehandling och arbetsmiljöfrågor. Så att man kan få liksom öva på det och bli bättre på det. Jag tror ju att alla vill egentligen ha en väldigt bra arbetsmiljö, såklart. Och det handlar ju inte heller om de här frågorna om att man inte får skämta om saker eller inte ha kul på arbetsplatsen. Utan det är ju tvärtom, att man ska jobba de här frågorna för att få känna arbetsglädje. Mm. Verkligen. Det är ju superviktigt att alla kan få. Och jag tänker också på frihet, liksom. Att man kan liksom vara fri att gå vart man vill och
Och kunna också prata och kunna säga sin mening utan att vara rädd för att bli nedtryckt. För det tycker jag att vi har kommit fram till också genom vågrätt, att när vi då såg att kvinnorna liksom inte mådde bra i detta, så fick vi också klart för oss att arbetsmiljön kanske inte är toppen för män heller. Och att vi liksom har svängt över till att från att det skulle vara en fråga för kvinnor till att men det är faktiskt för alla, och att alla ska må bra och trivas och kunna säga sin mening och vara kreativa ombord och, eller i den arbetsmiljö man är. Ja, men så är det ju verkligen. Och jag tänker också, oavsett vilken position man har, om man är chef eller man är medarbetare, att det handlar om det också. Att man ska kunna säga sin mening, men också ha ett ansvar i de här frågorna då, att göra det så bra som möjligt. Att det finns så mycket man kan göra, även om man är oavsett vilken roll man har på arbetsplatsen. Det finns jättemycket man kan göra. Ja. Man bara känner sig handlingsförlamad heller i det hela, utan det finns jättemycket som man kan göra, som är ju väldigt bra för en själv också, såklart då. Ja, verkligen. Och vi har ju en tanke om att, och det är det man liksom lär sig lite i den här basic safety training, åskådarperspektivet, och att man faktiskt har makt att göra någonting när man, av det man ser, att man inte är offer eller förövare, utan att det finns folk runt omkring som också kan göra saker. Och det kommer vi prata om en del på torsdag, när vi pratar med Dennis från Män för jämställdhet. Det är ett väldigt viktigt perspektiv, att man är en bra medarbetare också. Verkligen. Och att våga också vara en bra chef. För det är inte bara, det är ganska tufft. Att vara en kapten på en båt, om man är polare med alla ombord, men man ska också vara den som tar de tuffa besluten. Om man är, nu hoppar jag tillbaka lite till liksom vågrätt från att vi har flytit ut lite. Om man är en organisation i sjöfarten som inte är med i vågrätt, men man ser detta och tänker att det skulle vi också vilja vara med i, hur gör man då? Ja, men då kan man kontakta mig, kan man göra om man vill. Jag jobbar ju på Svensk Sjöfart, så på vår hemsida hittar man mina kontaktuppgifter. Eller så kan man ju kontakta dig, Kajsa, eller någon annan som organisation som är i vågrätt. Och då får man mer information om hur man kan gå med och vad vi jobbar med. Och vill man också läsa lite mer om vad vi gör, så har vi också ett nyhetsbrev som också ligger ute på bland annat vår hemsida, men även på övriga organisationens hemsidor. Och där står det mer om alla de aktiviteter som vi gör inom vågrätt, men också alla de aktiviteter som görs inom respektive organisation. Bra. Och allra senast så fick vi ju med Sveriges Hamnar. Det är jätteroligt. Jättekul. Så det är ju väldigt roligt att samarbetet breddas hela tiden. Jättekul. Toppen. Jag glömde lite säga innan att man kan ju få skriva frågor i kommentarsfältet om man vill. Så är det någon som vill slänga in en fråga till Carolina, så är det bara att göra det. Vi fortsätter ju med att jobba på i vågrätt. Har du någon tips om vad som man ska hålla utkik efter härnäst? Liksom? Ja, men jag tänker man kan hålla utkik efter dels en hemsida som kommer ju att startas, och sen också våra nyhetsbrev. Och vill man få våra nyhetsbrev direkt i sin inkorg, så kan man också kontakta mig. Så har man koll på läget, vad som händer inom vågrätt. Och sen så planerar vi för fler såna här öppna workshops. Så förhoppningsvis någon gång i framtiden så kommer vi också kunna träffas även. Det hoppas vi. Ja, det hoppas vi verkligen. Och så hoppas vi att vi kan hålla i de här samtalen också lite. För det finns så många intressanta människor att prata med inom det här. Det görs så himla mycket i olika små hörn. Om det är utanför sjöfarten och utanför Sverige, eller det är i sjöfarten och i Sverige. Så att det är lite överallt. Men så det är väldigt spännande allt som händer.
Och det är väldigt, väldigt kul och bra att svensk sjöfart liksom har hållit i fanan, även om vi då har, som du säger, varit många som jobbat, så är ändå du the go-to person i det här arbetet. Så det var väldigt, väldigt kul att få börja prata med dig, och väldigt tryggt och bra. Så att, tack så hemskt mycket, Carolina. Tack så jättemycket för att du kom med. Och kul att ni arrangerar hela den här veckan, tycker jag verkligen. Ja, det tycker jag med, fast det är lite läskigt. Skräckblandad förtjusning. Och nu får du stanna kvar och lyssna, för nu så ska vi få in en till talare. Sen kommer vi att köra en talare per dag, men nu så tänkte vi att vi går ut hårt och kör två idag. För nu så kommer vi få träffa Sara också. Så hej då, Carolina! Hej då, tack så mycket! Vi hörs, hej hej! Hej! Så. Nu är det bara jag. Men nu ska vi snart få in Sara Falahi, som jag jobbar med tillsammans med i projektet Redo. Så det, då ska vi få höra vad vi gör i Redo. Så ska vi se om vi kan få in Sara. Sara är, förutom att vara projektledare, eller hon är projektledare i Redo och forskare på RISE. Hej Sara! Hi Kajsa, hey! And we're changing to English now, so it's easier for you. Normally when we speak, we switch languages, like whatever. So it might happen that we switch today as well. Yes. We don't know. Absolutely. I love that it's two of my close friends and coworkers to begin with today. So I feel so safe. And I know everything about the Redo project, of course, because I'm in it. But there's not many people in this world that does. So please tell us, what is Redo? Yes, of course. So the background to Redo project is that in transport industry in general, and in maritime industry in particular, we have fewer women. And in the Nordic countries, of course, the proportion of women seafarers is greater, but still, if you look at the Swedish seafarers register, you see it's like 11,000 seafarers registered, out of which it's around 3,000 who are women at the moment. So the aim of the Redo project when we started was to improve gender equality in the shipping industry so that we can get more competent and skillful women on board, and to also encourage them to stay in the maritime industry. And I would like to also mention that Redo stands for Recruitment Equality and Diversity Opportunities, but we picked the name also because in Swedish Redo means we are ready, and we are so ready for this change. So we thought that is a very good name actually for our project. We were lucky to get funding from Trafikverket to conduct this project, and it's a project that we started in January this year, and it's going to continue until the end of April next year. Yeah, and what are the aims? What do we want to do? The aim is basically to improve equality. So we look at how we can bring in more competent people, women and minorities, how we can make shipping industry and maritime more attractive for them to join, and also how we could improve our work environment and equal treatment so that most people stay. We see that a lot of the issues that we see in the maritime industry are not, they're not women problems, they are about working environment in general. It's about the demands of the new generation that we would like to have in the shipping industry. So we need to drive this change, basically, to set high standards for work environment and inclusivity and acceptance in the shipping industry, and use Sweden as sort of one of the leading countries that is going to drive this change. Yep, we are aiming high. Yes, absolutely, always. We have conducted surveys and interviews, and we have now gathered quite a lot of data.
Could you give us some insights on or conclusions of that data so far? Yes, so we are using an overarching method, which is called design thinking. It's a human-centered method for innovation and change, which is basically about a process of framing and reframing complex problems and then developing solutions and testing solutions to approach those problems. So to better understand and frame the existing problems that we see in the shipping industry, we did a survey on driving forces and obstacles to recruitment of women in the shipping industry. And we looked at different factors such as upbringing, education, work-life situation, and also the current work situation, if those women are still working in the industry, which part of the industry they are working in, and whether they have left, basically, the industry and do something else today. I would like to maybe share some of the findings from the survey, which are interesting. To us, we saw that the majority of women who responded, and we got 348 respondents to our survey. So the majority of women, I believe it was around 70%, have been wholly or partially raised at the coast. And they had, I think almost half of them had someone in their family who worked in the shipping industry. So which I guess encouraged them to join the industry. And around 44% of them, I think, had some form of education, upper secondary education or college education in the maritime education in the maritime programs. But 80% of them had responded that they are very much willing to study to improve and develop their skills in their work. It was maybe surprising that only 9% had said that they had a good knowledge and overview about how it is to work in the shipping before they started. So that's something that we need to work on. Mm-hmm. And when we also asked them if they had knowledge beforehand, who they should turn to if they are subjected to inequality or discrimination or harassment at their workplace, sadly, 70% of them had responded no. So that is also something that we really need to work on. Many of the women, around 77% have responded that they have at some point been subjected to or witnessed some sort of inequality or discrimination or harassment or different forms of basically inequality during their work experience. And most of them had sought support from their family and friends and their basically the private support systems. So based on this, based on the results from the survey, we are now deepening our knowledge about how these women perceive work environment on board by interviewing some of them. So we ask them basically about the work environment, working in different boats, what support mechanisms exist in different boats, and what type of support they wish to have in future if the work environment is going to be more attractive for them. We're also doing benchmark studies, looking at other industries, what we can learn from them, how they have approached inequality in their industries, such as IT, military, construction, forestry, mining industries, and also shipping industry in other countries, where we can find best practices and solutions that have worked in other places that we could also try in the shipping industry in Sweden. And I would say one thing that we have learned is that the absolute most critical factor for achieving success in gender equality work is to have this as a priority measure in the organization, which receives direct support from the top management and then through the managers goes all the way to the employee level. And then we also see that this is something that has to be planned systematically and with short-term and long-term goals. We also see the importance of support networks and collaboration and mentorship programs to create role models and support systems for women that work on board. We are going to basically test some of these solutions that we have learned from the other industries when we develop our solutions in the Redo project. Yeah, there's a lot. There's quite a lot of things that we need to do and yes. change. Yes.
And what do you think about that? How do you feel about all this, what we have to do forwards? Well, in the frame of the current Redo project, we are planning more interviews, and then we want to work with some focus groups and develop solutions and test solutions together with them. And then we are also going to develop material for creating strategies and supporting leadership when it comes to promote equal treatment working on board. I would really like to encourage use this platform to encourage anyone that works with this stuff in their organizations to reach out to us and connect with us if they want to share their experiences and their reflections. We have some other ideas in the pipeline that I can also maybe mention them, but it's a lot of work left to do. Absolutely. Yeah, really. Your background is not in shipping. Tell us what your background is. Well, I have a PhD in technology management and economics. So my background is in innovation management, and I basically work with how we can use digital technologies to help reach our sustainability goals. So, and how we can innovate and how we can work with more creative solutions in our organizations to reach sustainability goals. So currently at Rice, I work in a group which is called Digital Innovation, together with some of my colleagues that are also in the Redo project. We are trying to basically use scientific methods to help companies that want to transform and take on these change processes to accelerate this change and innovation for them. If it's, I work also in like other sustainability goals, for example, in projects that are more focused on circular economy and resource efficiency. So basically what I do is to try to bring in relevant methods that that help the companies in their change processes towards reaching different sustainability goals, if it's related to gender equality and social sustainability, or if it's related to resource efficiency and environmental sustainability. So that's what I do with my everyday work, basically, at Rice. Yeah, you change the world to the better. Well, it takes a tiny. Yes, but how did it happen that you became so involved in the social sustainability of shipping, and what drives you to work with this? I think what drives me to work with this partly is the values that I share personally, but also in this work group and in our organizations, that we basically believe that anyone should have the right to a good work environment and to feel safe and to feel good and to feel valued at their job. So this is something that I demand from my workplace, and I definitely would like to contribute to creating that in other workplaces. And then, of course, because I work at Rice, I'm a part of the department Mobility and Systems. Shipping and collaboration with the shipping companies and the conference packet is one of our core research areas, which sort of brought me into this project. And I mean, also the methods that we work in and we find that are relevant to test and to work with also in the shipping industry. That was another reason that brought us together. And I'm very, very happy with this. This is a dream team. I'm so happy with this collaboration with Coforts Market in this project. Me too. And in this dream team, we have a lot of plans yes. ahead. Yes. Will you tell us a little bit about how we will change the world to the better, and especially the sustainable development goal number 5, gender diversity, but also to the whole social sustainability, of course. Yes, I would say that I think the Redo project really created a good basis for us to understand the problems, to try out with some solutions, and then to find what we need to work on in the future. So now we are in the process of creating and expanding our work in a new
potential project which we call Riedo 2.0. And that's, yeah, we are so excited and looking forward to this. So in this new Riedo or upcoming Riedo work, we want to expand our focus and work with more creating insights and support mechanisms and tools which are focused on strategies and leadership to promote equal treatment. And we work with three focus areas, safety, both physical and psychological safety, and also inclusion, having a more inclusive and having tolerance and acceptance for everyone. And also the third one is motivation and having reasons and encouragement and a platform basically to encourage to stay and grow in your work in the shipping. And then we approach these focus areas and look at or address these focus areas in relation to four levels. It's the individual level, how we can work with these with safety, inclusivity and motivation at the individual level for everyone that works in the shipping industry. At the team level, if looking, for example, one specific boat. And at the organization level for different shipping companies and policy level, how we could support this change process through our future political frameworks, policy frameworks, basically. So that is in the making. So if you want to join forces, just reach out to us and let us know, drop us an email. This is really in the beginning process. So we would welcome anyone with great ideas to join the future work in Riedo project. Yeah, really. We have a few really, really interesting startups and other organizations joining us now, joining forces. And we also work together with the VTI. Yes. So I say I welcome everybody as well. It's so cool to learn from each other. And what we also see is that there's so many good things going on. And we've got an organization called Män för Jämställdhet, which we will talk to later in this week. But they have already a lot of method materials. And so we don't want to invent the wheel, but find what's good and bring that to the shipping industry. So that's I really also look forward to working with you for a long time. Always. Yeah, me too. And it's always more fun when we collaborate with so many different organizations that have fantastic ideas on these issues. So yeah, I really look forward to this as well. We have a few questions. So If you dare, no, we have a few questions that came in. Yeah. Is the challenge an attitude within the shipping industry or a lack of interest for the shipping industry? It could be a combination. As I said, like our survey shows that a lot of women that currently or previously worked in the shipping industry had some background, maybe family members or someone in their acquaintances that worked in the shipping. So it could be that we need to raise awareness and the information, basically work harder with marketing shipping industry for women to join. But I also say that it's not. It's really also about changing the work environment, because we also see that even when women and basically competent people that join the industry and leave after a few years, when we look at why they leave, we see that one of the biggest reasons is the social work environment. So we definitely need to work on that as well. I would say it's a combination. Yeah, definitely. And as one of our stars in the shipping industry, Lena Jötberg, always says in our podcast that how do we make shipping more visible so that people know that they can start in this business? We have another question. Yeah, that will be the last that we have time with. What are the Riedo project's view on competence before gender, ethnicity, and so on?
Well, I think that's for example one of the areas that we think that digital technologies can help a lot. That we would like to, of course, we would like to bring in competent people and making the shipping industry attractive for all the skills that we would need in the future. At the same time, we have seen in many previous research that diversity is core for having more profitable organization, for having more inclusive organizations. So it's not a factor that we can ignore. So we need to work on these issues sort of hand in hand. Of course, we need to make sure that we have a neutral basically a process that values everyone, regardless of their gender, race, ethnicity, sexual orientation, basically values everyone equally. And that is the basis that we would need for making sure that we are having the right platform for bringing the most competent people. Because otherwise, people would leave and they will find jobs elsewhere, and we don't want to lose them. I would say it's that is something that we definitely need to address. Yeah, that's so true. Thank you so much. Thank you. It's been a pleasure as always to talk to you. Thanks. I really look forward also to listening to the rest of the interviews during the week. Thank you. Talk to you soon. Yes, now absolutely. I'll let you go. Yep. Bye-bye. Bye, everyone. Men jag är kvar lite till. För jag ska berätta för er vad ni nu ska göra. För att ni vill ju jättegärna se när Maja ritar. Så när ni går ut härifrån så ska ni gå över till Maja på Näset. Sök på Maja på Näset på Instagram. Så ska ni se att hon live ritar därifrån. Hon har nog inte hunnit rita färdigt de här intervjuerna som vi har haft nu. Så att gå in där och kolla in. Och så hörs vi 10:00 imorgon igen. Då har vi Anne Windfeldt Trolle från Danish Shipping, alltså den danska redarföreningen, med oss som ska berätta om deras initiativ Task Force for More Women in Shipping. För där har de ju en större flotta och behöver mer folk. Så att för dem är det ett stort, de vill mycket gärna ha in fler kvinnor. Så tills dess, ha det så bra, så ses vi imorgon 10:00. Hej då!